Klart. Ett. Två. Kör. Och där släpper de iväg starten. Galopp för nummer fyra. Nummer fyra, Bergshus Mimmi. Framme i köringen mellan ett That Can's och två Lovely Morick. Vi hade galoppen för sju Beauty Beth. Galopp för elva Lady of Gold. Och tappstart för sex Queenie Gertorp. Galopp då i spets för nummer ett That Can's. Till ledningen två Lovely Morick. Galopp där bakom för tio Rapa Nobel. Mycket strul inledning, men utvändigt ledaren hittar vi i alla fall fem Above All Face. Två, Lovely Morick leder. Tre, Sissi Rak finns som tredje häst på innerspår. Diskvalificerade, nummer ett, Darts Can, Cannes, Fredrik Claesson. Och nummer tio, Rapa Nobel, Johan L. Sundgren. I rygg på ledaren har vi i alla fall åtta Hövings Ronja. Andra utvändigt nu för nio, Sissi Rak. Det är bakom tolv, Just Like a Dream. Liten lucka ner till hästen som är placerad som sjätte häst. Det är nummer sex, Queenie Gertorp, som hade en markförlust i starten. Två Lovely Morick leder på utsidan, Above All Face. Rygg på Above All Face, nio Sissi Rak. Tredje utvändigt, tolv, Just Like a Dream. Diskvalificerad, nummer fyra, Berghults Mimmi, Johan Svensson. Första 500 meterna på en 20,5. Första 1000 på en 19,4. Med Lovely Morick i ledningen. Above All Face på utsidan. Andra utvändigt för nio, Sissi Rak. Tredje utvändigt, 12, Just Like a Dream. Som femte häst just nu, åtta, Hövings Ronja. 11, Lady of Gold framme som sjätte häst. 1500 meter, en 17,8. 550 meter kvar till mål. Lovely Morick, Above All Face. Fram invändigt nu nummer 12, Just Like a Dream. Som har på utsidan nummer 9, Sissi Rak. 350 meter kvar till mål. Kalle Stoltan sitter bakom två Lovely Morick som har en längs ledning nu till 5, Above All Face. In på upploppet, Lovely Morick, Above All Face. Där bakom 12, Just Like a Dream. 150 meter kvar till mål. Lovely Morick sprintar undan 5, Above All Face. Försöker Just Like a Dream. Kommer vi upp en stretch. Hemmaseger, Carl Stolt. 2, Lovely Morick. Resultat, lopp 9, V54. Här vann nummer 2, Lovely Morick och Carl Stolt. 2 i mål, nummer 12, Just Like a Dream, Anna Forsell. Och 3 i mål, nummer 5, Above All Face, Peter Håbe Sjöberg. 2, 12, 5. Segrande Lovely Morick är uppfödd av Ingvar Sköld
Milan Wetter, Sköld, Stable, HB och Niklas Agroth äger. Karl Stolt tränar och kör. BFMs fjärde avdelning vinns av Kalle Stolt och fixar dagens tredje hemmaseger. Stort grattis, Kalle. Tack så mycket. Lite besvärlig dam, eller? Ja, hon har lite humör, men hon är världens snällaste häst. Berätta lite kort om loppet. Ja, jag hade ju en ettan och körde lite från start med den. Och vi hade en liten kubbning där och hans häst var nära hoppa och min var nära hoppa. Och ja, hans hoppa först och sen var jag väldigt nära hoppa. Och, ja, men som tur var, som man säger. Ja, det blir ingen hoppning i alla fall. Nej, nu hoppar hon. Ja, vad tror du vidare? Ja, den här hästen har ju liksom varit nere i graven och vänt, kan man säga. För han har ju 5 år och börjat starta som 5-åring. Han har väldigt stort problem med sina ben och nu är allting som stämmer allting med träning och tävling. Så man är glad i travet på det här på det viset. Grattis. Ja, tack.